Jag heter Jonas Karlsson och jag spelar Hannes Råstam. Jag heter Alba August och jag spelar Jenny Kytting. Hur är det möjligt att dömas för mord när man inte ens vet att ett mord har begåtts? Jag tror jag har gått och väntat på att den här filmen liksom skulle komma. Det handlar om den största rättsskandalen vi någonsin haft i Sverige. Det är ju en så spännande historia. Det är en så märklig händelse. Överhuvudtaget att det kunde bli på det här sättet gör ju att man börjar tänka så här, hur är det möjligt? Förberedelserna till den här filmen var lite... Det var lite som att vara en grävande journalist och liksom sitta och researcha och lära sig alla detaljer om det här. Och sen har jag haft chansen att få träffa och umgås med självaste Jenny Kytting som jag spelar. Jag är ju uppvuxen med Thomas Quick som Sveriges värsta seriemördare. Så sen när det här kom så var ju det verkligen sådär, nähä, vadå? Nej men, kan det verkligen vara så här? Borta för allt.